Grontmy är ett europeiskt teknikkonsultföretag med säte i Holland och vi är idag 11 000 anställda och ett av Europas största teknikkonsultföretag. Ordet Grontmy är en kombination av två holländska ord som i stort beskriver den verksamhet som vi arbetar med och det är markförbättring och miljöåtervinning. Grontmy grundades 1915 och ursprungligen så arbetade man med de uppdämningsprojekt och dammarbeten som man har gjort för att sänka landnivån i Holland. Och i Sverige så kom Grontmy i och med köpet av Karlbro. Vi i Grontmy har tre stycken lika stora marknadsområden som vi verkar på och det är samhällsbyggnad, det är energi och det är husbyggnad. Och vindkraft finns naturligtvis inom energiområdet. Inom vindkraftsidan så kan vi hjälpa våra kunder med hela processen från planering till färdigt vindkraftverk. Processen börjar med förstudie och tillstånd. Där kan vi också hjälpa till med beslutsunderlag, lönsamhetsberäkningar. Vi kan bistå vid projektering, upphandling, genomförande och också överlämning till drift och förvaltning och också genomföra drift och förvaltning. Vi har några områden där vi är särskilt unika och det är inte minst inom lagar och avtal där vi har en unik kompetens i arbetsmiljöarbete och arbete med elsäkerhet. Och även på ren projektledning där vi kan vara ett stöd för beställaren processen igenom. Och också inom geoteknik där vi kan genomföra borrningar, markundersökningar för att titta på stabiliteten i marken. Oavsett om du är exploatör, investerare, energibolag med ett vindkraftsprojekt på gång så kan vi på Grontmy hjälpa dig med hela processen eller delar av den. Tillsammans med våra kunder så är vi med på resan och utvecklar vindkraften i Sverige för ett uthålligt energisystem.